Denna polis jagar en kille som har varit en soldat. George Davis började öppna eld på en grupp människor utanför en bar som ledde till en biljakt. Polisen lyckades lägga en spikmatta på marken som George körde över, vilket gjorde att bilen stannade. Polisen bakom körde även in i hans bil på 60 km i timmen för att George sköt mot dem. Kollisionen fick George att tappa sin pistol och polisen som körde bilen bröt sitt ben. ...2013 började en jakt på motorcykel som körde för fort och som dessutom slog ner bilars sidospeglar. Han var tydligen arg och upprörd över något som fick han att agera så och bröt armen när han slog emot sidospeglarna. Han kör till slut av motorvägen till en byggarbetsplats och faller ner på marken och verkar ha otroligt ont i armen. Polisen närmar sig honom och arresterar honom kort därefter. I Dallas hade en kille snott en lastbil full med virke från en parkeringsplats vid en snabbmatsrestaurang. Mannen var tydligen känd i området då han high-fivade folk som åkte förbi. Polisen lyckades skjuta hål på bakdäcket, men det orsakade också att lastbilen började brinna. Men det stoppade inte föraren. Han stannade inte förrän andra däcket tog eld och flög iväg, som gjorde att han tappade kontrollen över lastbilen och körde in i en skolbuss som skadade ett barn. I februari 1997 gick en missbrukare på en buss med en kniv i San Diego och sa till alla passagerare att gå av. Han körde sedan iväg med bussen och körde den i många timmar medan polisen jagade honom. Vissa människor hejade på honom när han åkte runt samma kvarter, medan andra kastade sten mot honom. Han brydde sig inte om han körde in i något eller i människor heller. Ställde någon sig i vägen körde han på dem. Efter många timmar la polisen ut en spikmatta som till slut fick stopp på bussen. Men berättelsen är inte slut här. Det som gör allt lite mer galnare är att när de håller på att gripa honom kommer en polisbil rakt emot dem och kunde ha kört över både poliserna och den misstänkta. Det var tydligen en polis som hade glömt att lägga i handbromsen. Har ni någonsin hört talas om en 12-årig tjej som stulit sin mormors bil och kört i 100 km i timmen? Inte. Hon hade till och med sig sin 5-åriga lilla syster i bilen. Detta hände i Texas i juli 2016. En äldre dam ringde till polisen och sa att hennes bil blivit stulen. I samma ögonblick ser en polispatrull en bil som kör alldeles för snabbt på motorvägen. När de får reda på att det är en 12-åring som kör blev de i chock. Anledningen till detta var för att hon ville träffa sin 18-åriga pojkvän.